Tjena på skarm här, för jag säger välkomna ska just ni där var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att det är HV71 säsongsläge idag och det är match mot Timrå, det back to back med där HV vann förra matchen, men dessvärre så ligger man fortsatt trea i tabellen och inte uppe mot en andra placering. Men idag hoppas vi att Leksand förlorar ikväll och att vi kan då gå ut mot en annan placering helt enkelt. I alla fall Rögle är enda laget som är klara för slutspel och det ser ljust ut för dem. Om ni gillar videon, glöm inte tumme upp den, kommentera, prenumerera på notisklockan för att inte missa något. Nu kör vi igång med matchen i Timrå. I NHK Arena står det där, till de här som hjälper redan. Så vi ses i matchen. Välkomna till NHK Arena i Timrå. Timrå IK är på besök. Ja, på sin egen hemmaplan, men vad fan. Det är lite skönt problem här. I alla fall, Timrå tar HV71 på besök till den här SHL-omgången och man ligger något poäng bakom HV som gick om dem i förra omgången. Det är Lindvall som står i kassen. Bara som ni vet. Och så är det väl säkert Johansson eller vad han heter som står i Timrå-målet. Mattias Tedeby för första läget för HV i matchen. Mattias Tedeby siktar långt och länge. Martinsson för styrning på Önerud. Och det misslyckas det där försöket. Dahlén, Pettersson. Böttke försöker remsa, puck. Kom igen nu. Och bra försvarsspel. Och Billings. Böttke, Mikael Böttke. Hitta över i mål! 1-0 direkt! Tyratty! Hi Ratty! 4-11, jag har mål ikväll! Det är 1-0 för bortalaget! Och det är då assisterad av nummer 28 Justin Glows och nummer 89 Mikael Böttger. HV blå, Oskar ingen slå. Glows tappar puck, lander. Och då tappar man helt markering, men Lindvall är med på det där försöket. Davidsson. Davidsson igen. Vi tar Marcus Davidsson, retur i mål! Så ska det se ut när Marcus Davidsson är där. Eller är det är Jonathan Davidsson som gör mål? Det är brorsorna som spelar parallellt system och det är 2-0 för bortalaget. HV spelar clean och fin hockey och det funkar idag. Davidsson, Fransson assist och det är Marcus som är assist. Davidsson som gjorde målet. Jonathan Davidsson, Fransson. Fransson lägger det för Davidsson och det är Marcus som söker på volley. Kommer läget här och det är enkelt räddat av David Rautio som står i kassen. Då är inte hans Johansson som stod. Teckning, vinst. Åh, det är farligt av Mattias Tedeby. Tedeby. Försöker lägga den för Mili som lägger den där. Sluta över Mili, retur! Tedeby! Puken vill inte in. Tre raka lägen av Rautio, han står bara still och pucken vill inte in. Inga jätteräddningar, men det är riktigt dåligt anfallsspel av HV. Där måste pucken in. Men fortsatt 2-0, André. Hitta Scott Mattisson som bara lägger ner pucken mot mål. Och då börjar HV om. Utan puck. Skott kommer Lindvall rädda. Du ska inte få komma den vägen. Vad stod det?
Var det Boys eller? Jag såg inte namnet och det är Renning av Gustav Lindvall i alla fall. Dåligt ljus i min cam. Ja, jag vet att det är skitsamma, den här kameran är så jävla dålig. Kom här nu, Möller. Skott kommer, Lindvall räddar. Lägger vi den för Dahlsson och då var det farligt läge, jättenära att Timrå gjorde reducering. Dahlsson! Retur! Mattsson får inte iväg ett skott. Kom igen nu och då går man på byte med alla forwards. Sjöholm täcker skott. Här kommer han och då är det mål, det är mål, det är mål, Timrå, det är mål! Det är mål, Timrå, det är mål. Det är Eriksson och Vedin som gör mål. Det är reducerat i NOK Arena. Skottet kommer, har vi. Första. Sedan målet. Ska se hur HV replacerar det här. Westerlund. Tappar position. Skott i plocken på Lindvall. Då är teckning av Taylor Mattsson. Har vi vunnit 6 teckningar just nu, 7 blir det då i matchen. Fattningen André försöker komma in i en svår position. Kommer Davidsson, då kommer kontring. Davidsson tar in för Mattsson. Så vi tar in och det är smart spelat och det är bra om Mattsson skjuter skott. Och det är irriterat i matchen när det är 5 sekunder kvar. Och vi ligger 3 timmar och 4 i tabellen. Det är HV som vill vinna för att behålla den positionen. Tenby. Tenby lägger ett skott som tyvärr går utanför. Och då är perioden också slut. Det är 2-1 i Timrå. Efter ett sen Timrå reducering. 2-1 efter första perioden. Då kör vi igång matchen i Timrå igen. Det är period nummer 2. Och så kör vi igång Mattsson, Taylor Mattsson. Idag har vi Dahlsson som försöker retur och Dahlsson är helt perfekt där. Och kunna trycka in den på volley. Andersson. Blomqvist får tackling. Dahlsson jagar Alvarez. Timrå kontrar snabbt. Och då är mål, mål, mål för att de håller fast min spelare. Ingen utvisning av domaren som vanligt. Det är domaren i skandal i den här matchen. Domaren skandal i den här matchen. Ren domarskandal. Hur fan kan inte de åka ut? Då står tryck i min spelare i målområdet, domaren. Jag är så jävla sanslös. Att jag ens får bort det där från första början. Det är fan riggat. I den här ligan. Laledja. Svår situation. Det räcker ju att datorn rör pucken. Så vinner de den. Tackling! Lika jävla gott åt honom. Bossby. Borde bli utvisning, domaren. Borde ju fan bli utvisning. HL. Får inte med sig pucken. Laledja. Laledja. Försöker hitta passning och då ligger han där och fiskar. Men det är Davidsson med i försvaret. Det är bra av Davidsson. Fruktansvärt bra spel av Davidsson. Kom igen. Titta skott och det är såklart att det är årets räddning. Gång på gång på gång har jag gjort. Hittar vi inte in ett skottläge där hittar vi förstyrningen. Den går utanför. Kom igen nu Sjöholm. Förstyrning, ja det är för löst skott. Det är alldeles löst. Mattisson, nära. HV reducerar nu, ledningspuck blir det ju igen.
Kom igen nu. 17-8 skott på mål i matchen för HV. Tyratty. Den manövern, nej, man får ju inte passa. Och ingen utvinkning av domarna, eller? Den ska förstyrning och det går den i ramen, eller vad händer? Det är farligt. Det är skottförstyrning! Tyratty med backhand! Skottet kommer. Det är såklart att han får pucken. På en konstig väg. Och då är perioden slut. Ja, det är 2-2. 2-0 till 2-2. Ja, det är faktum i den här matchen inför den tredje perioden. Och vi förtjänar definitivt att leda den här matchen. Ja, HV är det bättre laget. Definitivt. Att man är det bättre laget. Och då sätter vi igång med den tredje perioden med det. Nej, såklart att de ska flyt. Ja, det är såklart att de ska flyt. Det är såklart att de ska ha fucking flyt, alltså. Alltså, jag fattar inte varför min gubbe inte tar upp pucken. De har så jävla tur. Bara tur, alltså. Det är nästan en målvaktsflyt på det här målet, alltså. Han räddar ingenting. Släppte in 3 mål på 11 skott. Jag fattar inte hur dålig, så dålig man kan vara. Helt jävla sinnessjukt. Det spelar ingen roll vad man har för målvakter. För de räddar ingenting. På det här jävla skitspelet. Herregud vad orättvist. Där in. Ja, men då är det gulden. Då är det gulden. Och då gör Davidsson mål. Davidsson kvitterar direkt. Det går inte att göra mål när Davidsson kommer. Jag är allra för kvällen. Jonathan Davidsson. 13 för säsongen. Han får in den där backhanden, Davidsson. Och det är elegant mål. Det är säsongens nyaste. Och det är mål. Justin Klaus tekar. När det är då Sjöholm som var sist i det där målet också. Och då sätter vi igång spelet igen. Det kommer väl ett tydligt mål. Det är bra spelat av Westerlund. Skottet kommer. Tyratty. Close. Close. Justin Close. Close. Ja, fan tackling såklart. Ingen utvisning som vanligt av domaren. Helt jävla sinnessjukt. Jag fattar inte hur man kan ha så tur. Vad gör du? Varför tar du inte upp pucken för? Varför tar du inte upp pucken? Nej, det är ett jävla sinnessjukt. Det är jävla tur de har. Ja, jag har ju tur att du är redan där när du inte täcker stolpen, Lindvall. Hur fan täcker du inte stolpen här? Ja, då har vi sån 2 mål. Han har aldrig gjort hattrick. Jag vet inte om det stämmer. Nu får du fråga i sport. Davidsson. Fint att se du loss. Davidsson. Ja, där skjuter jag inte ens. Där skjuter jag inte ens i sport. Årets mest fantastiska spel. NHL 23. Kom igen nu. Det är helt sinnessjukt. Det är helt sinnessjukt att han vinner den pucken. Herregud. Mattisson. Lägger den där för André. Så lägger den där. Så lägger den där för Davidsson. Så tar Davidsson igen. Så tar André. Så tar Mattsson. Så tar backen avslut. Davidsson. Två spelare på sig. Får två spelare på sig. Och det är så nära att han gör mål. Går vi på byte. Ja, det är helt sinnessjukt alltså. Jävla fucking tur man kan ha. Jag fattar inte. Och det är ni drogade eller något alltså. Herregud vad tur ni ska ha. Herregud vad tur de har. Nej, de är fan dopade, Timrå-spelarna, på riktigt. På något sätt är de det.
Och de har med sig domarna också, för det är en miljard situationer som kan bli powerplay för mig och HV. Herregud vad de har med domarna, alltså. Herregud! Mille, Andy Mille. Andy Mille! Ja, det är så klart att deras målvakt räddar, det är klart att deras målvakt räddar! Det är så jävla oförtjänt förlust där, alltså. Så jävla oförtjänt förlust. För de ska ha så jävla svinig tur. Det går ju inte ens, det går ju inte ens tackla. Fuck you alltså! Fucking jävla skitspel! Jag orkar inte spela det här, för det är så jävla dåligt. Så jävla dåligt! Gott om folk, om ni gillar videon, glöm tumme upp den, kommentera på redan med er support och hitta klockan för att ni missar av nästa video. Kör jag fan om kan, om inte den jävla skit jävla kameran fungerar. Vi har oss nästa video, ha det fett och hej då så länge.